Jag är skitnervös. Nej då. Här är hur lätt som helst. Ja, ja. Hatar sån jävla skit. Va? Va? Jag hatar att bli filmad. För han låter så jävla dum. Jaha. Det är facit, vet du. Ja, det är så. Jag har bruten sektion då. Han har kört av pinne.
Det ser vi om en stund. Ja, det var ju bra. Men det är inte från Christiania.